Kan du kort sammanfatta det fjärde kvartalet? Jag tycker att det eh, var ett bra fjärde kvartal. Eh, det är som så, vi har ju alltid st starka fjärde kvartal. Eh, vi drar in på ebita-nivå, om jag tar det ur huvudet, eh, 68-69 miljoner av 170 ungefär på årsbasis. Så det är 40 procent av, av eh, resultaten som kommer i fjärde kvartalet. Ingen jättestor affär, utan väldigt många bra affärer i rakt överlag. Jag kan säga att jag är positiv till den alla affärsområden som gjorde det bra eller till och med lite bättre än vad jag trodde när vi var mitt inne i kvartalet. Trots den oron som finns på marknaden i tidan så tycker jag att det är stabilt och bra rakt över. Design Management ökade omsättningen med 10 i Q4 year on year. Trots utmaningar i oljesektorn. Bland annat på grund av en stark utveckling inom bygg och fastigheter i Sverige. Kan du berätta mer? Ja, eh, jättekul med, med design som ju eh, har lite utmaningar, Framförallt med olja, och gas offshore och offshore, både i, i Norge och lite grann i, i England. Det är en mindre del av vår verksamhet totalt. Och det som har kompenserat till stora delar det här året det är bygg och fastighet och framförallt i Sverige som har gått riktigt bra. Och det är kul tycker jag. Sen tycker jag vi har haft en förmåga att förflytta våra styrkor och göra bra affärer där det går att göra bra affärer fortfarande. Och jag tycker också man får glömma lite grann att det är skakigt på börsen och kanske inte världens bästa klimat där. Men svensk industri investerar och investerar i nya system och lösningar för framtiden. Och där är vi med och gör det riktigt bra. Under 2015 förvärvade ni Transcat PLM med en omsättning om cirka 450 miljoner 2014. Vad betyder detta för koncernen? Det betyder mycket för koncernen. Det är det största förvärvet vi har gjort. Det här är en verksamhet som vi lägger in i affärsområdet PLM. En verksamhet som omsatte 260-270 miljoner och till de här lägger vi 450. Vi tredubblar egentligen den här verksamheten. Eh, väldigt spännande med korsbefruktningen av de här två verksamheterna. Det finns en 80-20-effekt på väldigt många olika dimensioner här. 80-20 Geografi, Norden och Tyskspråkiga regioner av Europa. 80-20 Kundstruktur, eh, där nere i Tyskland så har vi mycket Automotive Machinery och här uppe har vi mycket av High Tech, Life Science, Apparel och Retail. 80-20 erbjudande. Tyskarna har väldigt mycket fokus på designverktygen och här uppe i Norden så har vi mycket fokus på den administrativa delen, PLM-sidan. Får vi ihop det här bra, vilket jag redan nu ser att vi får, så kommer vi se en bra korsbefruktning där vi kan utveckla det gemensamma bolaget som nu heter från 1 januari, Teknia Transkatt till att bli en, en betydande spelare på, nordiska, eller på den europeiska marknaden. Och också till att eh, kunna serva våra kunder på ett mycket bättre sätt. Och det känns jättebra så här långt. De har varit med och bidragit till resultatet första halvåret på ett väldigt bra sätt. Eh, och vi har fått bra respons och driver många projekt framåt just nu där vi håller på att identifiera nya affärsmöjligheter som vi ska utveckla tillsammans. Autodesk gör om sina affärsmodeller 2016. Vad innebär detta för affärsområdet Design Management? Ja, vi har ju flera egna affärer redan där vi hyr ut licenser på en subscriptionmodell. Vi tar betalt för den nytta vi levererar snarare än att vi säljer en licens. Och ska tagit beslutet nu att göra om det här för samtliga sina produkter från och med mitten på 2016. Det innebär att vi får ju subscriptionavtal med våra kunder istället. Det innebär att vi säljer inte licens, utan vi hyr ut den. Med tiden så skapar det en bra, stabil intjäning. Vi ökar vår recurring stock som totalt sett är nästan halva vår omsättning här i fjärde kvartalet. Vi kommer fortsätta öka den. Det får ju dock en liten negativ effekt kortsiktigt i och med att intäkterna går ner lite grann. Resultatet i affärsmodellen går ner lite grann och i och med det kassaflödet också. Men på sikt, och sen hur lång tid det här tar lite grann på, men på två, tre års sikt så ska vi vara tillbaka, ha en men jag hoppas bättre förmåga en stabilare och mer förutsägbar business på det här området. Kunderna får en större flexibilitet, vi tar lite bättre betalt för det här och bör allt annat lika kunna tjäna lite bättre pengar med tiden. Det är en omställning som, som vi gör och den, att vi berättar om det så pass tydligt är att den berör en en del av vår försäljning. Det här är någonting som finns annars i väldigt många av våra bolag och verksamheter sedan tidigare. I början av februari förvärvade ni 5D-system. Kan du kort beskriva deras verksamhet och hur den passar in i Adnode? Ja, Det här lägger vi in i Design Management. Design Management har två huvudområden när det gäller affären kring designsystem. Den ena vänder sig mot industri och alla dess segment och den andra är det vi kallar för bygg, fastighet och infrastruktur. Och Inom vårt Bygg, fastighet och infrastruktur så bygger vi också en egen verksamhet med egen IP runt omkring det som kallas för BIM. Vi har ett projekt som heter BIMi som vi alltså bygger en egen, helt egen lösning. Och för att bygga på den här delen mot fastighetssidan så har vi letat efter en verksamhet som då är med den administrativa delen för fastighet och fastighetsägare. 5 är ett bolag som jobbar in mot framförallt offentliga fastigheter på kundsidan och man får väldigt bra in i våra lösningar som vi har då kring, kring eh, facility management sedan tidigare. Och med det här förvärvet så bygger vi en bra grundplattform här på kanske i år 70-80 miljoner som ska kunna bli en väsentlig del eh, av egna lösningar helt och hållet på egen IP just mot fastighets och fastighetssektorn.